Hallå på er, Gustav här. För ett tag sedan så gjorde jag några klipp där jag listade klubbmärken i Allsvenskan, Superettan, Division 1 Norra och Division 1 Södra, alltså Sveriges fyra högsta fotbollsserier. Dessa klipp finns länkade i beskrivningen. Jag tyckte det här var en ganska rolig grej att göra och jag bad er att kommentera på dessa klipp ifall ni ville se liknande listor från mig framöver. Och det var tre stycken förslag som var väldigt, väldigt genomgående på alla de här klippen. Och ett av dem ska jag ta mig an idag. Jag kommer nämligen idag att lista klubbmärken i svenska hockeyligan SHL. Jag ska börja med att förklara mitt förhållande till hockey. Jag har sett fyra stycken matcher live sedan 1999. Och jag har inte heller sett sådär jättemycket matcher på tv. Och jag har helt enkelt aldrig riktigt fallit för den här sporten på något sätt. Med andra ord så är det så här att jag har väldigt mycket bättre koll på fotboll än vad jag har på hockey. Jag tycker inte illa om hockey, det är liksom inget motsatsförhållande gentemot fotboll som jag tycker väldigt mycket om. Jag tittar bara inte på sporten och jag tycker inte att det är liksom... Jag har aldrig fallit för sporten helt enkelt. Men eftersom att folk har velat se en lista på klubbmärken i SHL i väldigt stor utsträckning så tar jag mig an den här uppgiften ändå. Jag vill bara poängtera att jag kommer med största sannolikhet att missa ett antal olika detaljer på den här listan som ni som är mer inne på hockey säkert har full koll på, sånt som man bör ha full koll på. Om man följer SHL, jag vill säga elitserien, men om man följer SHL så har man säkert koll på de här detaljerna, vilket jag kanske inte kommer att ha. Men om det är så, så vill jag att ni kommenterar nedanför vad det är för någonting jag är snett ute på och vad jag missar. Ni får kommentera vad ni vill oavsett vad, men om ni märker någonting som jag missar att ta upp så kommentera gärna detta. Så jag skyller helt enkelt ifrån mig på förhand eftersom att min grundkunskap gällande den här sporten är förhållandevis låg. Jag hoppas att ni har överseende med detta, men ifall det är någonting som sagt som jag missar så kommentera det nedanför. Jag är generellt väldigt anti det här att byta klubbmärken, vilket händer lite titt som tätt hos svenska hockeylag. Men jag bortser från vad man har haft för märken tidigare och jag håller mig till att bedöma de märkena som lagen som spelade i SHL den här säsongen som vi har bakom oss har just nu. Jag kommer att ha exakt samma princip som jag har haft i de tidigare listorna. Eftersom att det är 14 lag i SHL så kommer jag att börja från plats 11 till 4. Sen tar jag 12 till 14 och så avslutar jag med topp 3. Så vi sätter igång tycker jag. På plats nummer 11 har jag satt ett lag som inte är godkänt trots att det inte är bland de tre sämsta klubbmärkena. Och laget på 11:e plats är Modo. En annorlunda bakgrund, ett löv antar jag med hela lagnamnet samt tre stjärnor. Detta allt som alltid fyra färger. Jag är ganska tveksam till den här, jag tycker inte den är så snygg. Jag tycker bakgrunden är, den är annorlunda förvisso men den är så där. Modo står i ett rakt och korrekt typsnitt medan hockey står i ett lite mer barnsligt och fulare typsnitt samt i andra färger. Plus tre stjärnor i olika storlek. Jag har svårt att se den här som godkänd. Den är inte skitful men jag tycker den är ingen vidare och det blir lite spretigt och det är inte så snyggt bara. Så den är inte ful men samtidigt inte godkänd tycker jag. Vi går till plats nummer 10 och där hittar vi ett godkänt klubbmärke i liknande färger, nämligen Frölunda. Så här ser det ut. En indian och lagnamnet är hela klubbmärket och det kan ju tyckas vara lite men med tanke på alla färger så ser det ut som det är mycket fler detaljer än vad det är. Frölunda Indians har tre olika färger och indianen har fem olika färger. Det är på gränsen till att det blir för spretigt och för mycket olika färger och den kombinationen ihop med att märket bortsett färgerna är ganska innehållslöst gör att det blir lite krock som... Det blir inte sådär jättebra tycker jag. Vid första anblick tyckte jag att den kändes bra men efter lite mer intensivt studerande så är den sådär. En annan lite konstig grej som jag har lite svårt för är det här med att Frölunda står rakt. Förvisso lite olika storlek på bokstäverna men det står rakt. Och Indians står lite snett och det är i olika typsnitt dessutom. Tycker jag ser lite märkligt ut. Det här är ingen höjdare. Men den är godkänd. Däremot så är det ju så här att det här är en väldigt annorlunda variant av klubbmärke. Och jag kan köpa om folk tycker den här är riktigt snygg. För den är ju speciell. Och då kan ju åsikter gå isär ganska rejält när det gäller det här.
Så jag har full förståelse ifall man gillar det här klubbmärket och tycker det är snyggt. Själv tycker jag inte att det är lika fantastiskt, men den är ändå godkänd som första lag hittills på denna listan. Vi går till plats nummer 9, ett annat godkänt hockeylag på denna listan, och det är Linköping. Här har vi ett lejonhuvud på en sköld som i sin tur är på en annan sköld, och så står Linköping längst ner. Och när man har ett djur som huvuddetalj, så, eller den primära delen i märket, så är det av förklarliga skäl väldigt viktigt att det här djuret blir bra. För det bestämmer mycket överlag hur märket är. Och i det här fallet med lejonhuvudet så är det väl okej. Okay. Det kunde gjorts lite snyggare, framförallt är jag lite tveksam till att lejonet är vitt. Men det är okej. Okay. En röd sköld och en blå sköld bakom den röda skölden. Det känns lite överflödigt att ha två stycken sköldar. Det tillför ingenting med en extra. I övrigt lite innehållsfattig. Det händer inte så mycket, men jag tycker ändå den är godkänd. Det är svårt att se hur man skulle kunna förbättra det här märket med det som redan finns. Och samtidigt är den ju inte ful, så godkänt tycker jag att LHCs märke är faktiskt. Vi går till plats nummer 8 och det sista laget på den här listan som är godkänt. Och det epitetet ger vi till Malmö Redhawks. Så här ser deras klubbmärke ut. Likt Linköping så har man ett djur som tar upp mycket plats, i detta fall en hök, eller ett huvud på en hök. Sitter på en sköld som är ganska snygg, bra färger och hela lagnamnet. Och ibland så vet jag att det står Malmö ovanför skölden också. Som sagt, kör man djurvarianter så är det viktigt att djuret är bra. Och höken i sig är ganska bra tycker jag, däremot är den lite stor. Den tar jättemycket plats och både näbben och fjädrarna går liksom utanför skölden. Och det gillar jag inte riktigt. Jag gillar inte heller sättet som Redhawks står i, att bokstäverna är i olika storlekar. Eller alltså, det är skrivet på ett sätt som gör att det liksom ser, bokstäverna ser ut att vara i olika storlekar. Och det har jag lite svårt för. Vad man skulle gjort på den här, för den här skulle man kunna förbättra lite och göra lite snyggare på ett ganska enkelt sätt tycker jag. Man skulle gjort höken lite mindre och istället fått in hela lagnamnet över höken. Man skulle kunna få in Malmö Redhawks på det svarta partiet på skölden i röda bokstäver. Det skulle kunna bli ganska snyggt tror jag, då hade den varit riktigt bra. Men i den här versionen är den inte tillräcklig för att nå upp till betyget bra, utan Malmö är godkända på den här listan på plats nummer 8. Godkända är inte nästa lag, för de är bra, och det laget är Skellefteå AIK. Ett lönnlöv som ramar in en sköld. Lönnlövet är en hyllning till Kanada. Skölden som är på lönnlövet är väldigt likt ett annat klubbmärke, nämligen detta. Solna AIKs. Och jag vet att det förekommit mycket snack. De här lagen sinsemellan när AIK spelade i SHL dåvarande elitserien, huruvida vilket av lagen som är det riktiga AIK. Och jag hängde inte med i det där snacket, men jag konstaterar att Solna AIK bildades 1891 och Skellefteå AIK bildades 30 år efteråt, vilket gör att jag antar att man hittat inspiration därifrån. Och märket i sig är ju en ganska bra sköld, alltså Skellefteås. Det är ju en ganska bra sköld med lagnamnsförkortning, åtal, en sol i bra färger. Det funkar bra, men det är jag som gör den här listan. Och för mig så, jag ser ingenting annat än Solna AIKs klubbmärke framför mig när jag ser det här. Det här är inte riktigt av samma kvalitet, och lönnlövet är ju enda skillnaden egentligen. Så det är ett bra märke, men det är en svag trea för den här. Det blir det på grund av likheten med Solna AIK, men det är ett bra märke hur som helst. Vi rör oss norrut längs norra Sveriges östkust och hamnar i staden där laget på plats nummer 6 kommer ifrån, nämligen Luleå. En vit isbjörn som vrålar med rödgula eldflammor på sidorna, med snöflingor under och lagnamnet Luleå Hockey över. Ganska annorlunda, runda bakgrunder gillar jag generellt inte, men de här eldflammorna bakom ger det en extra dimension och det gör att det funkar betydligt bättre.
än vad det hade gjort annars. Jag tycker det här är ett ganska bra märke. Djur som sagt, inte alltid lätt när det är den primära detaljen i märket. Här funkar det bra. Lite för lite detaljer tror jag nog för att kunna vara högre upp än det här betyget som de får nu. Det här är ett bra märke på den här skalan. Det är inte nära att vara bättre än så och inte nära att vara sämre heller för den delen. Utan det är ett bra märke som Luleå Hockey har. Vi går till plats nummer 5 och där hittar vi ett klubbmärke jag har recenserat tidigare i min allsvenska video och det är Djurgårdens IF. Jag ger det här klubbmärket samma betyg som jag gav det när jag listade de allsvenska klubbmärkena av den mycket okomplicerade anledningen att det är samma förening. Det finns olika varianter på det här märket, ett med text runt om som förgyller det lite grann. Och den här varianten är ju, den är ju väldigt enkel och den här ger laget, eller ger märket en klar extra dimension. Men det är ju trots allt det här som är Djurgårdens IFs klubbmärke, så att det är den här som ska bedömas. Det är en sköld med guldram, det är 3 färger och lagnamnsförkortning. Stilren, tydlig, bra sköld. Den är väldigt klassisk. Lite innehållslös och en färgkombination som är svår att få ihop. Det är 3 svåra färger att ha ihop i ett klubbmärke, men det fungerar ändå bra. Versionen med årtalet ger det en annan dimension och då snuddar det på en 4, men inte riktigt ändå. 5 på listan är Djurgårdens IF, 4 på listan, det sista laget som är bra på den här listan och det är Växjö Lakers. En riktig standardvariant på ett sätt med skölden fast med en annorlunda färg och den kombinationen tycker jag om. Inte supersnygg färg i min mening, men inte ful heller. Och annorlunda färg, som sagt. Det är 2 olika nyanser av orange i klubbmärket som ni ser. En ganska vanlig sköld i en annorlunda orange färg med guldgran, lagnamn samt Smålands landskapsvapen och 2 stjärnor i vitt på detta. Den är stilren, den här varianten. Den är enkel, lokal förankring med landskapsvapnet. Lite innehållslös, ganska, ja, innehållslös. Den är enkel och ganska så snygg. Ett stiligt klubbmärke kan man säga, med en annorlunda färg som sagt. Funkar bra, men skulle nog behöva spetsas till med några detaljer. Kanske årtal eller något ytterligare, någon ytterligare detalj för ett högre betyg än det nuvarande. Men 4 på den här listan, som sagt, Växjö Lakers. Och detta gör att vi nu rör oss neråt och hamnar på plats nummer 12. Och nu går vi då alltså in på de 3 sämsta klubbmärkena i SHL. Och vi byter från Kronobergs län till Jönköpings län i Småland. Och vi hamnar på plats nummer 12. En icke godkänd variant. Och det är HV71. Det här är en enkel variant. Det finns inte så mycket att bedöma. Det är lagnamnet i 3 olika färger. Det är det vi har att jobba med i stort sett. Det känns som att man antingen tycker att den här är snygg, stilren, tydlig, eller att den är trist och intetsägande. Och jag lutar åt trist och intetsägande hållet. Jag tycker inte den här är snygg, jag tycker den är tråkig. Typsnittet är förvisso annorlunda, men inte bra för det. Jag gillar inte den här varianten som HV71 har. Färgerna funkar, men inte mycket annat tyvärr. Otroligt fattig på innehåll. Det här klubbmärket är underkänt. Ska man göra så här superenkla varianter som är så här innehållslösa, då måste de liksom vara lite snyggare än så här. Så HV71 är underkänt. Ännu längre ner på listan hittar vi det sista underkända laget. Det finns nämligen ett som jag klassar som under all kritik. Men det är inte laget på 13:e plats, utan de är bara, om vi säger så, underkända. Och det är Karlskrona Hockeyklubb. Annorlunda är ett ledord på den här listan hittills. Och den här är väldigt annorlunda. En väldigt udda sköld i så kallad rombform. Det kallas den här geometriska figuren. I orange och vitt som växlar sinsemellan lite här och var med hela lagnamnet på snedden. 2 hockeyklubbor på vardera sida samt ett årtal och en skalbagge. Och jag vet att Ekoxe förknippas med Blekinge och att man därför har en skalbagge i mitten, men bara för att man förknippar ett djur med liksom en region eller ett landskap eller ett län,
så måste man liksom värdera ifall det verkligen passar in. Och det undrar jag om de som har designat det här klubbmärket har gjort. För att om man jämför skalbagge med lejon och isbjörn till exempel, som vi har sett exempel på hittills, så tycker jag att de djuren funkar väldigt mycket bättre än en skalbagge som frontar lagets sköld. Det ser inte ut som ett klubbmärke tycker jag. Färgerna är ju okej och man skulle kunna göra någonting utav det. Jag gillar inte när man växlar färgerna på det här sättet i för sig, men det har man kunnat göra något bra utav. Växjö gör det bland annat med exakt samma färger. Men alltså det går ju inte att ge den här godkänd tycker jag. Det är alltså en skalbagge som frontar ett klubbmärke där lagnamnet står i ett fult och litet typsnitt. Dessutom snett och själva skölden är en romb. Nej, det kan inte bli godkänt det här i min bok. Karlskrona är inte godkänt och jag hamnar på näst sista plats på den här listan. Men allra sist är ett annat lag och deras klubbmärke är det enda i den här serien som är under all kritik. Och det är då därmed det sämsta i SHL. Och det är Örebro Hockeyklubb. Så här ser deras märke ut. Kan någon vara vänlig och förklara för mig vad det här är för något? Jag har verkligen försökt lista ut vad det här är för någonting. Om det är något motiv som det kan tänkas vara. Och man brukar ju ha en liten hint om vad det kan vara alltid om man studerar det lite närmare. Men jag kanske är jättetrög. Det är möjligt att det här står för någonting vettigt. Men det enda jag kan tänka mig att det här eventuellt är tänkt att framstå som är ett ö. Och det är i så fall ett väldigt otydligt och fult ö. Om det är det som är tanken. Och sen står Örebro i ett mycket trist typsnitt i svart och vitt längst ner. Och det är allt. Förlåt alltså, men det är verkligen inte bra det här. Ingen annan färg hade gjort det här bättre heller. Jag fattar inte någonting utav det här faktiskt. Det är underkänt så det bara skriker om det. Och jag är helt oförstående till hur man tänkte när man konstruerade det här märket. Alltså, är det någon som vet som kan kommentera så säg jättegärna till. För jag fattar verkligen inte vad det här ska vara om det inte är ett ö. Det kanske är ett ö och då är det ett fult ö. Som sagt, men ja, jag vet inte vad tanken var med det här. I alla fall, Örebro är rejält underkända på den här listan och det här är det bästa märket i SHL. Förlåt, Örebro! Vi rör oss nu mot topp 3 och ett bra märke finner vi på tredje plats och det är Rögle BK. Och den här är ju också ganska klassisk. Det är mycket klassiskt på den här listan. Och den här gillar jag faktiskt. Jag gillar inte runda bakgrunder som sagt. Generellt, men den här är ju inte rund hela vägen. Utan den har ju en röd grip i toppen. Vilket är Skånes landskapsvapen. Eller motivet på Skånes landskapsvapen. Och det gör den här mycket snyggare än vad den hade varit om den hade gått upp och varit rund hela vägen. I övrigt är det lagnamn plus stadens namn. Bra färger, mörkgrönt och vitt går bra, plus den röda färgen där uppe på gripen. Rögle står ju för sig ett typsnitt som inte är jättesnyggt egentligen, men jag tycker ändå att det är ett riktigt bra klubbmärke det här. Det är enkelt och tydligt, men ändå annorlunda i förhållande till andra klubbmärken i Sverige. Förvisso är det ju en rak kopia av Edmonton Oilers och det är ju ett minus. Lite som att det är ett minus att Skellefteå, nu kanske jag pratar om någonting jag överhuvudtaget inte har koll på, men det känns som att Skellefteå har lite hittat inspiration från Solna AIK. Och det här känns ju som att det här är en rak kopia av Edmonton Oilers klubbmärke. Och det är ju ett minus naturligtvis, men mellan de två så är, alltså mellan Edmonton och Rögle så är Rögle det snyggare. Även om det är själva kopian antar jag. Men jag gillar det här ändå. Rögle är på plats nummer 3 och på plats nummer 2 på denna lista är Färjestad. Och det här är ju ett klubbmärke där det egentligen inte saknas någonting, tycker jag faktiskt. Det är sköld och det är krans och det är lagnamnsförkortning och staden laget kommer ifrån i tre välkombinerade färger. Jag tycker det är riktigt bra faktiskt. Det är ett par detaljer. Det är F-et har ett typsnitt. Som står rakt. Medan BK står snett. Och det som jag varit inne på, det tycker inte jag om. Och det gör att det här blir minus.
Plus något som gör att den inte får högre betyg faktiskt, som jag, det tycker jag är rätt fult, och det är kransen är väldigt, det är som att den ska omfamna liksom mer ett ovalt märke eller ett runt märke. Och det här är ju en sköld, så det blir väldigt mycket luft liksom mellan kanterna på skölden och kanterna på kransen. Och det kunde man löst snyggare faktiskt. Då hade den nästan varit en... Nej, det hade den inte. Men det hade varit bättre i alla fall än vad det är nu. Men det här är ett riktigt bra klubbmärke, och det är nära en första plats Färjestads klubbmärke. Men det finns ett lag som jag rankar lite, lite högre än Färjestad, och det är nummer ett på denna listan, SHLs vackraste klubbmärke, och det är Brynäs. Det här är alltså en krans som omfamnar en sköld med lagnamnsförkortning vars toppar hålls ihop av ett åtal. Allt detta är vad jag antar på en puck. Stilren, väldigt klassisk, relativt enkel, färgerna går bra ihop och jävligt snyggt faktiskt. Det är ett väldigt bra märke, det är inte fulländat. För att den ska vara fulländad så skulle man nog behöva få in Brynäs eller Gävle eller någonting någonstans i det här klubbmärket. Jag vet dock inte var. Det är svårförbättrat och en klar 4 tycker jag. Men inte riktigt på allra, allra, allra högsta nivån för ett klubbmärke. Men ett riktigt bra märke har Brynäs, och jag tycker det är det snyggaste i SHL faktiskt. Så grattis Brynäs! På min lista över klubbmärken i SHL så är ni högst upp. Så där, det var min lista över klubbmärken i SHL. Tumma gärna upp klippet om ni tyckte om det. Har jag missat några viktiga detaljer? Och eller om ni tycker jag är fullständigt dum i huvudet som har satt det här laget för högt eller det här laget för lågt, så kommentera då nedanför. Jag kommer inte att prata hockey på min kanal framöver så som jag pratar fotboll ibland, för att min kunskap och mitt intresse för sporten är lite för lågt. Men kommentera gärna vad ni vill se för listor framöver. Skriv precis vad som helst. Om ni vill se en lista på hockey av svenska märkena exempelvis, så kommentera det i så fall. Jag gillar att göra de här listorna, jag tycker de är roliga. Så tumma upp klippet om ni gillar den här typen av klipp, och kommentera hur fel eller rätt jag har som sagt, samt vad ni vill se för klipp framöver. Det var allt för mig, tack så jättemycket för att ni kollade, och ha det bra!